Vi ska i det här klippet ta och grotta oss ner lite i tyska ETF-marknaden. Sen årsskiftet 17-18 så kom det nya regelverk som gjorde det lite svårare för oss investerare här i Sverige att komma åt de Nordamerikanska ETF'erna. Och de var ganska populära. Många som fått upp ögonen just för att det fanns det där stora utbudet och en lite rolig mix av investeringar. Men vi ska inte misströsta, för tyska ETF-marknaden har väldigt mycket att erbjuda. Och det är precis det vi ska ta och kika på i det här klippet. Så vi tar och hoppar in i det. Tyska ETF'er och en ETF då lite snabbt i en börshandlad fond. Den handlas som en aktie, men den består alltså av en samling av tillgångar. Och Varför det här har ökat ganska mycket i popularitet? Ja, det har nog att göra med att det finns så många olika och lite roliga hopplock av investeringar. Du får ju liksom paketet i ett enda köp. Och några av de absolut mest populära som fanns då i USA det var just sådana här utdelnings etf Man fick se liksom ett paket av utdelningsaktier och dessutom så gav ETF'en en utdelning till dig som investerare. Du fick in lite pengar på kontot som du sedan kan återinvestera för att köpa än fler andelar. Nu har ju den här möjligheten försvunnit då för de Nordamerikanska, men vi har många bra även på tyska marknaden. Alla de här ETF-erna jag kommer visa nu, de har du också att hitta i blogginlägget som tillhör det här klippet. Så att det är bara leta upp i beskrivningen nedan, så har du länken till klippet. Men vi har de här eh, amerikanska utdelningsaristokraterna, har höjt utdelningen under väldigt lång tid. Du har även en mix av europeiska utdelningsaristokrater. Eller om man vill plocka på sig en godispåse med de hundra Mest utdelande aktierna i världen. Eller om man vill ha bara en, den brittiska marknaden. Så det finns oftast ett bra gäng alternativ att kolla på. Och Det här är utdelnings-ETF'er som dessutom ger dig som investerare en utdelning direkt in på kontot. Och det är ganska låga avgifter i förvaltningsavgift då för att äga de här ETF'erna. Och sen så grottade jag mig ner bara för att se om det fanns lite andra roliga pås, eh, ihopslagningar av ETFer. Och några som jag hittade, det var dels lite såna här momentumindex. Om du vill ha aktier som trendar, då kan du köpa en liten påse som just följer de här aktierna som är trendande. Och sen när det blir andra aktier som trendar, då kommer det ju växla över till det. Eller om du vill ha låg volatilitet. Då finns det också en ETF som följer just aktier med låg volatilitet över hela världen. Eller om man nu vill ha värdeinvesteringar, sådana som handlas till låga multiplar i förhållande till bolagsvärdet. Ja, men då finns det också ETFer för det. Digitalisering och automatisering är ju så här megatrender som pågår just nu. Vi har storbolagen som är digitala idag. Det är Amazon, det är Google, det är Facebook. Det är dagens storbolag. Vilka kommer att vara morgondagens? Det är väl de som lyckas att rida på den här digitaliseringen eller automatisering och robotiktrenden. Här har du direkt då aktier som investerar i just den här. Eller ETF som investerar i den här typen av bolag. Vatteninvesteringar, guldinvesteringar. Också sådana som var lite populära just från den Nordamerikanska marknaden. Tyska börsen har över 1000 ETFer att erbjuda så att vi svenska investerare, ja, men vi sitter ganska säkert. Vi har ett bra urval att välja mellan. I blogginlägget så hittar du hela den här listan på alla de 1000-några hundra etf som finns. Där du själv då kan ta tidig sommaren och grotta ner dig lite. Men det här var i alla fall ett litet snabbklipp för att just hitta de kanske lite mer populära etf -erna. Men eh, kika gärna runt på egen hand för att se om du hittar någonting som passar just dig. Det fina med ETF-er är att de också har en ganska låg förvaltningsavgift. Vilket är ju trevligt för oss investerare. Har du något önskemål om etf som du vill att jag ska plocka upp i ett framtida klipp så kasta gärna in i kommentarsfältet nedan. Eller någon som du tycker är lite mer intressant. Och ge, lägg gärna en liten motivering varför. Så kan vi föra igång diskussionen där. Så kasta in i kommentarsfältet nedan så hörs vi och ses helt enkelt där. Jag säger tack så mycket för mig och lycka till med ETF-investeringarna.